Hej, ursäkta, får jag sitta här en stund? Självklart, det är ledigt här. Tack, jag är lite ledsen idag. Oj, varför då? Har det hänt något? Ja, jag har tappat bort min katt. Åh nej, vad tråkigt. När försvann den? I morse, hemma i Vasastan, han sprang ut. Han heter Misse och är vit med svarta fläckar. Så synd, har du letat runt huset? Ja, jag har ropat på honom hela morgonen. Brukar han gå bort ibland? Nej, han brukar alltid komma hem snabbt. Har du frågat dina grannar? Ja, de har inte sett honom tyvärr. Jag är orolig att han har gått för långt. Katter är nyfikna, men ofta hittar de hem. Jag hoppas det. Han är min bästa vän. Jag förstår. Hur gammal är han? Misse är 4 år. Han är ganska lekfull. Har du satt upp lappar i området? Inte än, men jag ska göra det idag. Det är en bra idé, folk brukar se mycket. Brukar du se katter här i parken? Ibland ser jag några, men ingen vit och svart. Kanske han gömmer sig under en buske. Han gillar att ligga i solen också. Vi kan titta runt lite om du vill. Tack, det skulle vara snällt. Vad heter du förresten? Jag heter Elin. Och du? Jag heter Jonas. Trevligt att träffas, Elin. Trevligt att träffas, Jonas. Har Misse halsband eller chip? Han har ett blått halsband med mitt nummer. Det är bra, då kan någon ringa dig. Ja, jag hoppas någon hittar honom. Vill du ha hjälp med att sätta upp lappar? Ja, gärna. Jag har några bilder på min mobil. Vill du se hur han ser ut? Ja tack, visa gärna. Här är han på min balkong. Vilken fin katt. Han ser snäll ut. Han är snäll men lite busig ibland. Jag förstår. Min syster har också en katt. Vad heter hennes katt? Den heter Simba. Han älskar att springa ute. Det låter som Misse. De kanske skulle bli vänner. Kanske det. Bor du länge i Stockholm? Ja, jag har bott här i 5 år nu. Jag flyttade hit från Sundsvall för 2 år sedan. Trivs du här i stan? Ja, det finns så många parker och kaféer. Jag går ofta till det lilla kaféet vid hörnet. Jag känner till det. De har god kanelbulle. Ja, deras kaffe är också gott. Vill du gå dit efter att vi letat efter Misse? Ja, gärna. Det vore trevligt. Okej, vi kan börja leta runt här först. Jag ska ropa på honom. Misse! Misse! Jag kan också ropa. Misse, var är du? Tänk om han hör oss nu. Han kanske är nära och bara gömmer sig. Kanske. Han är ibland lite blyg för nya människor. Om vi inte hittar honom nu kan vi leta imorgon. Det är snällt av dig. Jag uppskattar hjälpen. Ingen fara. Jag vet hur viktigt ett husdjur är. Jag kan inte sluta tänka på honom. Jag förstår dig. Vi gör vårt bästa. Tack Jonas. Det känns bättre att prata med dig. Du är inte ensam. Många grannar hjälper nog till. Jag hoppas det. Jag vill bara att han kommer hem. Vill du att jag följer dig en bit när du sätter upp lappar? Ja, gärna. Det är tryggt att vara 2. Bra, jag har tejp i min väska också. Perfekt. Då kan vi börja direkt. Vi hittar honom nog snart, Elin. Jag hoppas det, Jonas. Tack igen.